Så där ja. Ja. Okej. Varför går den inte ner? Hallå? Hallå? Har hissen gått ner för er? Nej. Jag tycker det är en head crab. Alltså? Vi går väl åt det här hållet. Har någon en nyckel? Ingen nyckel. Vi hade på skeppet, hade vi en nyckel. Ja, men då springer jag och hämtar den då. Hur ska du kunna ta dig dit? Sant. Hissen borde gå ner om... Men hissen gick inte ner, vi testade. Men den kommer väl gå ner när vi hur energikällan. Ska se om hissen kommer ner nu. Ja, hissen kom ner. Följ mig, jag är här. Det var för att vi pajade bra. Jag tänkte bara. Men, ja. Jaha. Ja, nej, jag går runt och kollar här. Freedom! Here I come! Okay. De får teleportera in mig. Vänta, hade vi en teleport? Jag tror inte vi hade en. Ah. Nej, det där är fake. Fake. Du måste ha en till apparat. Ja, jag gick åt det ena hållet, men det var ju... Fuck. Ja, jag är här. Jag är på väg upp. Jag har nyckeln med mig, så jag tänkte vi gå. Min uppgift är att döda den där spindeln, men jag vet inte om jag orkar... Ja, det är massa monster. Det var en mimic och en sån där headcrab. Dick då? Ja, det är okej. Ska vi göra det? Jag har ju tagit apparat sig tillbaka. Min ficklampa är ändå död. Men ja. Jag skulle vilja spara apparatet sen för att... Men vi säljer inte. Så om vi får den banan kan vi heja innan i hissen. Ah. Ja, du dog i alla fall inte. Nej, jag hade inte gjort. Vad dog du av? Blixten. Jag släppte bolten backad undan, men ändå så dog jag av den. Blixten? Det var väl ingen Oscar på den planeten? Nej, det var klart ute. Va? Ja, det var det. Det var klart för mig också. Men så spelet är osynkat då? För det var åskväder för mig. Det var märkligt. På något vis. Ja, vi har en bilkupa rakt framför oss. Ska vi ta den? Ja visst. Josef? Nej, jag hjälper på att fixa mig lite grejer bara. Ja, det här. Är de bra? Ja, det har gått väg. Men de... Ingen skada! Vi såg det här! Ingen skada! Jo, men nu är Roma bina. Ja, okej. Ja, det är kanske lite dumt. Mm. Men de kanske hittar den här bilkupan. Fuck. Inte igen. Var det mer stuff där inne? Ah, goddammit. Då kan det bara 10 på dagen. En lockning, ja. De märkte inte att jag ser den. Dog. Den har någonting nu. Hej, lilla vänner. Jag tänkte att vi skulle testa hissen, ja. Ja. Apparat, det går inte testa. Nej, men nu kan vi, går vi inte göra det för vi har ju tagit apparat sen. Oh shit. Det är låst större åt andra hållet också. Jag såg inte, vad dog du av? Det var en massa låsa dörrar. Jaha, jag såg att du höll på med lansa. Jag kanske är boten bak. Jag har stuff här. Ja, det känns som att det är fan... Bracken. Oj. Ja, de... Ska vi förlora verkligen nu? Nej, de har börjat springa ut därifrån. Undrar om de andra lever då? Mm. Det var säkert loading buggen som droppade nyckeln. Är inte det en bild på SCP-096 bak på SCP-tanken? Jag vill inte se grann. Nej, jag hade inte råd för både loading och båda. Phil verkar vara död. Okej, kan du se var han är död ungefär då? Det ser ut som att det är där looting buggen är. Och Josef är ute någonstans. Ute någonstans? Håll på Josef, jag ser om jag kan hitta åt honom då. Oj, nu är det en röd prick där. Jag tror att det är en... ja. Oh shit. Ja. Oh shit, så måste... Nej, det är Anton i kök. Fuck också! oj.
Nu ser jag att jag är död. Okej, okay, han har blivit uppäten. Det var jag mötte en titan också, eller en sån här stor när jag gick ner i. Jo, vi såg på... Vi fick en hel del ändå. Ska vi uppgradera till titan på direkten då? Det tycker jag. Men ta inte titan of the clips den här gången. Jag ser inte vad det var. Så det blir titan, hur som helst. Är det någon som ska... Nu tänker jag stå här i lockpick? Så kan jag inte gå upp igen. Ska du ta med oss den? Jag kan ta med mig. Jag var en shovel, men vi har pengar bara. Då så. Let's go. Och du går... Oh my god, det är det här stället. Nå, shit. Ja, jag tror... Va? Tända det? Jag tror att de har fixat belysningen här också, som vi sist spelade. Det är brush. Lite märkligt att den låg inne här i byn. Hallå? Hej. Jag hette Tender. Jag hittade den där maskinen. Jaha. Ja, jag har tagit ut dem. Jo, jag lämnar dem där för... Den maskinen är hitåt. Jaha, är den? Vad händer om vi sätter den på very fine? Det är lite upp till maskinens... åsikt vad som är very fine. Ja. Ja, just det. Vi måste ha gången. Ja, den är igång. Vad blev det för dem? Ingenting. Ah, shit. Okej, okay, men vi... Ska vi kasta in den här på fan? Ja. Den är 44. Ja, vi ska slänga in den. Ska. Potentiellt. Det kan ju prova. 40. Ja, han tappar värde. Den här är en 1-1, ja. Ja, nu har den lite mer värd. Ja, 44. Jag vet vägen tillbaka. Jo. Ja, vi går tillbaka med de här grejerna. Jag klarar det där. Det är rätt framåt. Ja, men ska vi scanna då? Det finns ju 1000 gånger till bort i Alba, så... Ja, det står bara scanfra items. Okej, framåt har jag... Nej, nu är det hitåt jag kommer. Ja, Vi har någonting att slå ihjäl, då får vi shotgun. Ja, vi har ingenting att slå ihjäl med. Ska vi gå rakt fram då? Okej. Det där rummet var inget. Var det ingenting här? Nej. Ja, men då tar vi oss förbi den här killen då. Oj. Ja. Det var den här. Ja, det kommer. Ja. Åh, vänta, vad dumt, den är från turret. Ja, fuck. Var gick du? Väck ner hit. Jag gick upp. Ja, där. Jag hittade en bedding ring. Var är du? Shit. Bäst att jag tar mig tillbaks. Det där var en bracken. Jag vet inte vägen tillbaks. Oh. Jag hittade vägen tillbaks. Oh. Det var en bracken som tog den, tror jag. Jaha, jag har en bra. Ja, men det har du då. Är du få? Nej, det är inte. Alltså, vi hade kunnat mördat honom om vi hade bara spade. But we didn't. Bah, humbug. Red soda! Jag ska ha en red soda. Soda! Jag tror vi hade avinstallerat den banan. Nej. Det hade vi inte. Och vi har fortfarande inte... Där var en grej. Åh, oh, här! Ah! Jaha. Hårdingbug. Ingenting där. Oh, shit! Lever du, Josef? Ja, jag lever. Jag lever. En V-bot, ja, men det är bakbok. Här. Jaha. Du har någonting för mig. Där, varsågod. Så, du kan gå och hämta V-motor. Nej. Så, då sticker. Oh my god, det är pumper, Josef.
Ja, men det är bara jukan. Eller hopp. Vilket håll är det här då? Ditåt? Ja, för... Visst, jag hade för mig att det var rätt framåt, men... Här är Lothringbacken. Oh shit. Ja, det var... Ja, då ska vi ditåt då, åt det här. Vänta tills han springer åt andra hållet, kan vi springa förbi. Okej, var redo. På hoppa. Hopp! Övertalt, shit. Ah, fan! Ja, den har fått två tuggar på mig och den kom in här. Ja, okej, okej. Okay. Ja, fuck. Ah. Det är fel kolor, du vet. Ja, jag fick... Shit. Nej, det är hans soda. Ja, nu får vi inte han dö nu då. Okej, okay, det var... Ja, jag såg att du hade precis hittat din soda också. Ja, jag vet inte. Ja, exakt. Det var frågetecken. Ja, som... Får bara. Ja. Jag ska gå och pissa här, fan. Gör det. Vet du ändå en hel del grejer så... Känns ju som att det är ingen mening att låta dem få...